1000 lågstadiebarn har fått komma till ljuslab och vara med om fantastiska ljusexperiment och ljusfenomen. Så nu tänker jag att vi ska tillsammans räkna ner och sen kommer alla de här lyktorna att tändas. 5, 4, 3. Hej allihopa! Hej! Skulle ni vilja hjälpa mig att hitta det vita lilla ljuset? Ja! Vill ni det? Nu är vi här. Det är som i rymden, hör ni? Ja. Och vi bor ju här i rymden. I galaxen Vintergatan. Och när den har gått ett helt varv månen, då har det gått en hel månad. Ljuset för oss vidare. Ljuset för oss vidare. Kom efter mig. Vidare mot färgen röd, rosso, germes, rouge. Kanske kan fler språk man kan säga röd på. Ja. Röd, germes, ahmar. Att gå in i det här rummet kan väcka väldigt mycket. Små stjärnor eller små drömmar hos barnen som är väldigt viktiga. Och sen fascinationen över naturvetenskap. Häng med! Lite av det bästa var att dyka ner i havet. Vi försökte hitta det vita ljuset genom att vi först var i öknen. Sen var vi nere i havet. Det kändes verkligen som att man var i havet och i djungeln och så. Och de tre färgerna så fick vi fram färgen vit. Det känns lite läskigt men ändå mycket spännande. Då liksom blev det massa olika skuggor i olika färger av våra händer. Om vi tog fram dem så här. Ja, jag har alltid drömt om att vara i rymden och så. Om man tittar ner i brunnen här så kan man få önska sig en sak. Utanför här så är det en gågata. Ovanför den gatan så spänns det upp nu snören. Alla 1000 flaskor som görs, som alla barnen gör, ska få en lampa i sig. Vi ska få bättre lampor än den här så att det kommer bli ännu snyggare. Men alla flaskor ska få en lampa. 3, 2, 1. I den mörka vinternatten kan man gå och titta på en lykta som är 1 av 1000 lampor som hänger uppe i Bergsjön, i Rymdtorget. Och det kan man visa sin mamma och pappa, man kan visa sina släktingar, att den har jag gjort. Och jag tror att barn behöver uppleva sinnliga, vackra saker som väcker fascination.